Så mina tittare, idag är jag alltså bara ute och myser lite granna med min nya motorcykel och jag pratade ju sist om senaste klippen att jag hade något ljud i en mikrofon extra kopplat till den där, men det ville inte funka så du. Av någon anledning. Jag provade idag nu innan jag åkte iväg och då funkar det fint. Så ja, får hoppas det funkar nu. Ja. Och gör inte det så ja, får det gå ändå. Men det var kul om det funkar. För då hör ni lite mer. Utan det där. Men ja. Vilket härligt väder idag. Vad visar mätaren? 27 grader. Alldeles för varmt för att ha skinnjackan på sig. Så det blev den här dagen till ära. Igen. Men den är bra. Den är skön faktiskt. Så. Men jag tänkte prata om varför åker Two Wheel Swede motorcykel. Det är ganska lätt. Det är gött. Det är jävligt gött att åka motorcykel. Och jag pratar med en del. Jag ska aldrig våga. Har du provat? Alltså känslan. Den goda känslan man får av att åka hoj. Överväger alla risker. Helt och hållet. Finns. Sen är det klart, man ska köra med huvudet också. Man måste ju vara med. Man kan inte, när som helst kan du hoppa upp en rådjur. Eller älg eller vad fan som helst. Kan inte jag göra något åt. Händer det när jag sitter i en bil? Ja visst, ja. Bilen kanske blir skrot, men jag skadas inte. Men ja, känslan av att åka överväger. Helt och hållet. Inga konstigheter där. Så är det med det. Ja, hur börjar jag min resa på två hjul då? Ja, det börjar väl med cykel. Jag för mig, det var min morfar som ledde mig cykla när jag var sådär 4 år. Eller om det var mormor, någon av dem var det. Kanske bara två. Ja. Och sen ja, cyklar jag ju överallt när jag var liten. Växte ju upp. Ja, inte när jag var riktigt liten. Då bodde vi i Mariestad. I en lägenhet. Det var där jag lärde mig cykla då. Sen. Bodde vi i Lugnås strax, vad blir det, söder om Mariestad, 10-11 kilometer söder om Mariestad. E3-båren står där vid E20 om det är någon som undrar. Alltså den här har jag legat bakom ända sedan jag åkte hemifrån typ. Ja, cyklar jag. Jag spelade handboll och det gjorde jag i Mariestad. Och när morsan inte kunde skjutsa så blev det, ja, det var bara hoppa på cykeln och cykla den milen om man ville till träningen. Det var inget, inga alternativ. Det här med få skjuts vart man än skulle. Det fanns inte för mig när jag var liten. Klart morsan ställde upp och skjutsade om det.
Men det var ju ingenting man kunde räkna med. Och sen... Min brorsa, min storebror, han är 5 år äldre än mig. Och när jag var 10 fick han ju moped. Och jag tyckte den var så cool, den moppen. Tycker fortfarande en jävla cool. Jag har aldrig sett en likadan moppe. Den måste varit väldigt ovanlig. Det var en Sundapp ZD30 eller något sånt där hette den. Jävla konstig med... En del kallar tjejmoppen, men jag tyckte den var cool. Så den tog jag över först då när jag fyllde 15. Stod på vägen utanför huset, höll på att kicka och den puttrade lite och så dog den. Och så kom grannen då som var rätt duktig på att meka. Han kom och så drog in den i hans garage. Och nyshoppa, han gjorde rent förgasaren och gjorde rent tanken. Och sen gick han. I någon månad eller så, sen började han krångla igen. Och det blev sen att jag köpte mig en Yamaha DT50. För det var ju det häftigaste man kunde ha då. Vill inte ungdomarna vara i idag knappt. Men som vi kallar en crossmoped. Och just DT var den som var lite större då. Honda hade ju någon MT som var väldigt populär. Och Suzuki hade någon, vad hette den? Jag kommer inte ihåg. Jag tror jag såg en enda som Suzuki. Varför inte den var vanligare vet jag inte. Men den hade jag väl någon månad eller sådär. Sen så slutade den att gå också. Vad fan? Ja. Då visade sig att då var det reper på kolven i originalcylindern där då. Så jag får beställa en ny cylinder då, men den var ju då kostar originalcylinder var dubbelt så dyr som att köpa en trimcylinder. Så ni kan ju gissa vad det blev. Oj, det var guppigt det var. Så det var ju en annan i kvarteret där jag bodde som också hade en DT. Han var något år äldre än mig. Och den hade han ju trimmat. Och körde på som FAM. Så... Ja, det råkade bli något fel när jag beställde min förgasare. Så jag fick en som var mycket större än den jag skulle ha. Och den ville ju den här killen som körde trimmat ha. Så då fick jag hans lite mindre förgasare. Och det slutade med i alla fall att moppen gjorde 120 blås. Så det var skoj. Så åkte jag på den i några år. Sen skaffade man bilkörkort, lastbilskort, glömde det med motorcyklar och tvåhjul lite och sen... Jag glömde det inte helt. Jag hade lite mopeder emellan och sådär som jag åkte med på just på sommaren. Så här. Ja. Sen... jag flyttade ju till Göteborg och började jobba. Eller jag bodde i Kungälv och jobbade kring Göteborg. Göteborg med omnejd kan man väl säga. Kom... Den så kallade krisen, finanskrisen där 2008 var det väl? 2009? 10? Och 2011? Så kunde inte jag jobba kvar där jag jobbade så att... jag sökte mig hemåt igen. Fick jobb på ett åkeri i Skara. Och... då kom det suget efter motorcykeln tillbaka, så efter ett år så hade jag skaffat en motorcykel igen. Och började övningsköra med min morfar.
och tror jag var 2013 tog jag kortet. Hade kvar min gamla Yamaha från 81, Yamaha XJ750. Jättefin maskin, påminner en del om den här. Fast denna går värre då, men utseendemässigt så... Mm. Jag gillar det. Och... ja, sen fick jag barn. Så då la jag motorcykeln på is lite. Jag tänkte, jag ska inte vara ute och åka, jag ska vara pappa. Och det blev ju så att när unga nummer två var på G så, nej, jag ska ha motorcykel. Så är det bara. Så när unga nummer två var ett år så var jag hos MC Halland där i Väring och hos MC Kompaniet som det heter. Jag var bara där och kika. Jag var lite intresserad av någon sporthoj så här. Jag provsatt på någon sån här Honda 600 kubikare tror jag var. Och jag satt så fruktansvärt illa. Jag trodde höften skulle gå i led på mig. Men så stod ju den blåa banditen där. Den var ju lite dyrare då, men jag tänkte den var så fin i färgen och ja, en 1250, så jag tänkte, oj, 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 den här, vad håller du på med? Så, jag tog en provtur på den och, ja, den gick ju som fan. Jädrar, helt fantastiskt tyckte jag det var. Det tycker jag fortfarande. Det var en riktigt rolig maskin. Så då skaffade jag den och så... Ja, åkte jag på den. I tre år nu och nu är jag här på denna. Hoj nummer tre blir det då för mig. Om man inte räknar med mopeder, men det räknas inte. Så där har ni hela min motorcykelhistoria. Och ja, jag hoppas ljudet från den kameran funkar nu. Men ja. Håll tummarna, tumme. Och ja, vad ska man säga? Så jävla gött ljud. Jag ska puttra vidare. Kommer bli en tur på en av Sveriges finaste vägar lite längre fram. Men det blir nästa vecka. Kommentera, tummen upp. Dela mina klipp. Dela dem. Jag har inget emot det, dela dem. Prenumerera för Sjölinga om du inte redan gör det, så prenumerera, det är skitkul. Jag ska försöka och göra så med videos jag kan här nu under hösten här, så att ni kan följa mig genom hela vintern. Det börjar väl, är det december nu när denna är ute, eller är det, jag tror det är december nu. Så, men jag säger tack och hej och vi ses.